Känner du av stöd hemifrån? Absolut, det gör jag. Kaske och Vasa eller Österbotten, de har ju alltid stött mig och varit med och liksom backat upp, så det känns jättebra. Men nu behövs det mer stöd än så? Ja, nu behövs det mer stöd, ja. Nu måste Europa rösta på oss, nu får inte Finland rösta mer. Så vi ska bara koncentrera oss på att göra en jättefin show och så får vi hoppas att Europa röstar. Vad tror du själv, hur går det ikväll? Jag tycker att vi har en jättebra låt och att vi har en jättefin show och jag tycker att vi skulle platsa i finalen. Vi är värda en plats där, så att hoppas att vi tar oss dit. Det verkar finnas många som tror att det går just så. Tidningarna, har du hunnit läsa dem? Nej, jag försöker hålla huvudet kallt och inte kolla så mycket vad folk spekulerar. Någonting har jag ju sett förstås, det är omöjligt att undvika. Metro till exempel skriver att Norge möter Finland. Ja, det såg jag, för det var på första sidan så det kunde jag inte undgå att se. Och Expressen skriver om den glada charmen som slutar i konfettihjärtan och homopus och det räcker långt. Vad bra, det låter ju fint. Och Sydsvenskan jämför det med Lady Gaga. Okej, det var inte så dåligt. Det låter ju lovande. Hur stora är dina förväntningar för att komma till finalen? Vad händer ifall du inte kommer? Jag hoppas att vi tar oss till finalen och tycker liksom att vi verkligen är värda en plats där. Men om vi inte kommer till final så är jag fortfarande jättestolt över mitt team. För vi har gjort ett fantastiskt jobb. Vi har säkert tränat mer än många andra här för vi har så mycket koreografi. Och jag är stolt över låten, jag är stolt över vår show. Och liksom det spelar ingen roll hur det går idag. Vi kommer att vara nöjda.